Hey!
Visst gjorde poäng. Ett hemligt, så jag kan inte säga så mycket. Thank you.
Larre. Va? Jag vet inte vad fan Larre. Ja, vi är alltså jag hinner inte just nu, alltså, men jag vill gärna ha en glass. Du sa det. Jag är väldigt van. Jag är ju ett brev från en coach. Thank you.
Jag har typ bara gud vad alla grejer.